3140 eller 3153. Bestäm det största och det minsta värdet som. Ska vi ha här nu då. F av x är lika med 4x upphöjt till 3. Minus 390x upphöjt till 2. Och därmed 12 000 x. När x är från och med 18 till och med 50. Oj, vad stora tal vi har nu. Så vi måste titta först på f prim. X, så har vi 12x upphöjt till 2. Så det här med 780x är därmed 12 000. Tror det. 18, 6, 7, ja. Då har vi 12x upphöjt till 2, så tar vi 780x, är därmed 12 000, är lika med 0. Vi dividerar båda led med 12, så har vi x upphöjt till 2, så tar vi med 780, dividerar med 12, det är 65. 65x är därmed 1 000. Är lika med 0. Då har vi x är lika med negativ negativ 65 dividerat med 2 plus minus negativ 65 dividerat med 2 i kvadrat är roten ur här nu. Subtraherar med 1000. Så har vi 65 dividerat med 2. Det är 32,5. Positiv är det nu. Plus minus roten ur. Roten ur upphöjt till 2. Nej, upphöjt till 2. Nej, det är jag inte roten ur. 1056. 25, så det är med 1000. Då har vi 32,5 plus minus. Om vi tar minus 100 där nu då. 1000 menade jag. Så har vi 56,25. Tar vi roten ur av den. Så har vi 7,5. Så vår x, två möjligheter, x av 1. Är 40 och x av 2, vad blir det? 32,5 minus 7,5, det är 25. Okej, så vi ska testa f av 18, f av 25, f av 40. Och sen f av 50. Fyra stycken ska vi testa. Så är det 4. Multiplicerar med 18 upphöjt till 3. Så tar vi 390. Multiplicerar med 18 upphöjt till 2. Och där är det 12 000. Så tar vi med. Jag multiplicerar med 18. Jag hoppas att ni förstår när jag säger saker och ting som är fel. Jag vill inte repetera. Jag tror jag har sagt fel där. Men jag vill inte repetera. Nej. Så 4 multiplicerar med 18 upphöjt till 3. Så det här har vi med. 390 multiplicerar med 18 upphöjt till 2. Adderar med 12 000. Multiplicerar med 18. Så fick vi 112. 112, 968. Okej, den andra får vi. 4 multiplicerar med 25 upphöjt till 3. Så tar vi 390 multiplicerar med 25 upphöjt till 2. Och därmed 12 000. Så jag multiplicerar med 25. Så jag ändrar bara 25 till allt där. Så får vi 118
inte mycket. 750. Så. När det är 40. Ändrar vi bara 25 med 40 så skriver jag inte mer. Jag räknar bara direkt nu. Eller jag skriver kanske också. Det är lite tråkigt att jag såg det. 112 000 är det. Så har jag 4 multiplicerar med 40 och 7 till 3. Så 3 är med 390. Multiplicerar med 40 och 7 till 2. Är där med 12 000. Multiplicerar med 40, det är 25. 40 upphöjt, ingen upphöjt. Är lika med 112 000. Okej. Det sista, 4 multiplicerar med 40 är 50, inte 40. Bara min. 50 upphöjt till 3, så 3 är med 390. Multiplicerar med 50 upphöjt till 2, där är med 12 000. Multiplicerar med 50 är lika med. Så det är lika med. Men 50 nu då. Nu kan vi bestämma minsta värde. Är minsta värde 112 000. När x är lika med 40. Största värde. Då har vi 125 000. När x är lika med 40.